Är det din dag idag? Fyll i dina namn på namnsdagstårtan.se så får du en läcker smörgåsbakelse för bara en krona på din namnsdag. Namnsdagstårtan.se presenteras av Smörgåsbutiken. Ja, Abgar tillbaka med Syrianska på en hemmaarena som du tidigare spelat på. Hur nöjd är du med återkomsten? Ja, man kan aldrig vara nöjd efter en förlust, men samtidigt så tycker jag ändå vi gör det svårt för Örebro. Örebro är ändå ett bollskickligt lag som ska vara ett topplag, så att blandade känslor. Åker man utan poäng så är man aldrig nöjd, men en bra genomförd match tycker jag ändå. Jag antar att det var rätt så trångt på mitten där också. Jag ska spela med tre centrala mittfältare och ni kör två defensivare och en offensiv, så det blir väldigt mycket spelare där. Ja, båda lagen vill ju spela boll som sagt, och nu när vi är tre mot tre på mitten så blir det ganska tajt och lite dueller. Så att vi försökte göra det svårt för dem och vi lyckas ganska bra tycker jag. Vad tror du om Syrianskas chanser i år? Vi ska fixa in i kostymen. Fortfarande är vi lite färska i vissa situationer och dueller, men vi ska växa till oss och göra det svårt för många lag och ta så mycket poäng som möjligt. Och sen avslutningsvis, det såg riktigt olyckligt ut det som hände med Peter Idge. Hur är statusen på honom? Ja, jag vet faktiskt inte riktigt, men han blev ju medvetslös som sagt och varit lite oroligt, men jag hoppas att han kryar på sig och att det blir väl.